JOSEFINBF så får ni 50% rabatt vid köp av 2 produkter eller fler, vilket är ju hur himla nice som helst. Och jag kan börja med att visa en flaska. Den här är lite mindre än de jag hade sist. För att ibland kan jag känna att, för jag har nämligen, jag kan visa den här, en av dem som jag haft en tidigare från dem. En nice hemma, men ibland när man ska iväg och kanske en mindre väska så är det nice med en liten mindre. Så himla söt. Och det som jag älskar med dessa är att vattnet håller sig iskallt i typ 24 timmar. Alltså what? Och jag älskar att dricka iskallt vatten om jag ska dricka vatten. Så det har verkligen blivit en game changer och det är det enda jag dricker ur. Så att det är nice att ha en lite mindre. Ifall man har en mindre väska och ska iväg till exempel, så är den här perfekt. Och den håller ju värme också i, tror jag, 12 timmar om jag inte missminner mig. Ja, 12 timmar håller det sig varmt om man har värme i. Och man kommer i såna här fina förpackningar. Glacial.